Vad är då komplementhändelsen till följande händelse? Att få en femma eller lägre då man kastar en vanlig tärning. Och Komplementhändelsen det är ju då allt annat som kan hända än just det här. Och Det som kan hända då det är att man får en sexa. Att man får mer än fem när man kastar en vanlig tärning. Så svar. Det är ju att få En sexa. När man kastar en vanlig tärning.